Jag delade rum en gång på en advokatbyrå för många år sedan med en syriansk kille från Norrköping. Han sa så här till mig: Jens, i Norrköping säger vi inte Svenne. Vi använder inte det ordet. Vi säger Lasse. Så han var riktig Lasse, säger så. Jäklar vilket bra ord, tänkte jag. Så i flera av mina böcker så började jag använda Lasse hela tiden. Lasse hit, Lasse dit, sådär. Sen sa min polare till mig efter många år: du Jens, jag bara skojar.